Att det är en 3-0 mot 60 vi går där i det. Är det här mönstigning så kvar? Nej, det är inte. Det är stadigvæk 60-30 så vi får in och kämpa till det sista. I det så räckte det inte nå långt. Vad var målen alene där? Det var alltid på 60 då vilta morgon vid och jag vet inte om vi kvilla för nego i det senaste dysten här vi gjorde en god insats. Vi viskar körde klara från början av det och det blev för hållgärsta vi det blev för sjöner till närmast någon. Så i allt har vilta och var grammar vid ta månen. Och i målen var kanske inte till att ta hött och största atlet till tax och titta att tror jag spelar utanför karantän. Var det ganska mest? Ja, jag vet inte. Det är ju inte kärligt att tror jag män är väck. Ta mesta ja, att såna är väck och att det var inne med men jag har alltid tar som vi kom in sen för tar slut så det var alltid. Det står fel utanför. 3-0 det är nog så samförande. Är det ett som du helt löser distans man väl? Sen är det ingen spurning. Jag helt att bli utsnäck, det helt det. Ja. Men titta är det framvis då är det kämpa till är det väl chans till efter att ströja som till kom och titta till för detta. Sjåan, det är färd efter och vi får ströja slutet till sista och vi tar upp i hemma nästa för så. Vi tar det härifrån.